Hej hej! Idag är det fredag. Det är fredag idag. Det är den 2 april 2021. Den 2 april. Det är en speciell fredag idag. Långfredag. Långfredag. Imorgon är det lördag. Imorgon är det lördag den 3 april. Det är påskafton. Påskafton. I övermorgon är det söndag. Det är den 4 april på söndag. Den 4 april. På söndag är det påskdagen. Påskdagen. På måndag är det annandag påsk. Annandag påsk. Måndag den 5 april. Måndag den 5 april. Det är 4 dagar. 4 dagar lediga. Alla är lediga. Vi studerar inte. Skolan är stängd. 4 dagar. Fredag, lördag, söndag och måndag. Påskhelg. Långhelg. Då brukar man säga glad påsk. Glad påsk allihopa!